Tjena Gabriel, Kim heter jag, mig känner du inte igen. Men vi sitter här med Dicken och Fimpen och Strumpan i studion. Välkommen till Hockeytutto. Ja, stort tack. Hur står det? Jo, det är bara bra tack. Det är faktiskt super. Kul att prata med dig. Hur mår du? Det är bra. Jag sitter här i Florida, även om ni kan se det, men vi ska precis åka på match. Oj, ja, det ser ju inte helt fel ut alltså. Oh, fy fan. Fan, det verkar jobbigt, Gabbe. Fan också. Tufft där borta alltså. Ja, alltså, vi ska åka till match snart här om drygt en timme. Så är det. Vad föredrar du? Floridas soliga kust eller liksom Colorados berg? Nej, men jag föredrar ju Denver. Jag älskar ju Denver och Colorado. Och, men det är skönt med omväxling att komma hit till solen. Det är rätt skönt. Mm. Hur länge har du varit i Denver nu? 10 år. Det är mitt 11:e. Det är... Alltså det... Vad snabbt tiden har gått, känner jag. Ah, herregud. Det känns som att det var igår du åkte över. Ja. Jag var ju kolla på Gabbe där. Det är Fimpen här, Gabbe. Ja, vi var ju kolla på dig, kommer ihåg det, men du har väl haft 1000 personer att kolla på. Men det var jävla... Man förstår liksom inte hur stor han är där. Alltså. Det var ju galet när vi fick träffa dig efter. Det var ju... Det är som ni säger. Tiden har gått fort. Min första match var ju den dagen... Det var ju den matchen Foppas tröja hängdes upp i taket. Okay. Det var ju rätt coolt att få vara med om det. Få se det. Så att, och helt plötsligt, det var 2011. Nu sitter vi här 10 år senare. Så att, man, tiden går. Ja. Men du skrev ju på ett nytt kontrakt precis på hur många år? 8. Så det är inte omöjligt att du blir hängd heller. Då kommer du... Nej, inte hängd så. Men, om ni torskar. Nej, men om ni... Jag menar, du har varit där 10 år. Du kommer vara, när det där kontraktet och du kan få spela ut det, vi hoppas ju det. Oh ja. Så är det 18 år i samma klubb. Det är få förunnat i NHL. Jo, men det är ju det. Och det, jag menar, för mig, jag trivs ju så bra där. Det var ju därför jag signade så långt också nu. För att jag trivs så bra och älskar staden, laget, mina lagkamrater. Liksom det känns som, man har ju flera olika hem nu för tiden, men det känns verkligen som att man kommer hem när man kommer dit och gör sig redo för säsongen. Och sen liksom tänker man inte på liksom vad som kommer hända 8 eller 10 år framöver så, utan man försöker ju, man vill inte zooma ut för mycket när man väl är inne i liksom mitt i karriären, så att säga. Så att vi försöker ju spela så bra som möjligt nu och försöker ju vinna. Vi har ju ett jättebra lag just nu. Och man vet ju hur det går i vågor ofta liksom i NHL och sådär med drafting-system och folk blir gamla och nu är det ju liksom med själva lönetaket så man har inte så pass liksom så här pass bra lag i så pass länge så man får göra det bästa situationen när man nu tar vara på situationen när man väl är i den just nu, så att ja, det är det fokuset ligger på just nu. Men vi snackade med Wennberg innan och han hade er som vi frågade vilka han trodde han skulle förlora mot dem i finalen och då sa han Colorado höll han som. Och det är väl lite eran tid förra året och i år och som du säger, det är väl nu. Ja, jo men precis, det är väl det. Och jag menar, och sen är det, ja, det är väl klart att det är kul att folk liksom, man är favorittippad sådär. Det var vi väl lite förra året också, men alltså man lyssnar inte särskilt mycket på liksom sånt heller, utan för det spelar ju egentligen ingen roll. Alltså för oss så är det ju viktigt att vi tar vara på den situationen vi är i och med att Nathan MacKinnon var den bästa spelare. Tjänar $6 miljoner, vilket det är klart är mycket pengar, men hans värde ligger ju säkert på det dubbla, så att då gäller det att man tar vara på det när vi väl är där vi är just nu som lag. Har du varit längst i laget nu eller? Det nuvarande laget? Ja, näst längst. Eric Johnson är vårt lag som har varit här, han kom väl ett år innan mig, så att ja, men man märker ju, man tittar tillbaka på gamla lagfoton där. Det finns inte så många kvar som har där också. Det är ju ovanligt att vara så länge i en klubb i NHL. Alltså känner du, det är klart du inte kan säga det rakt ut här kanske, men skulle du vilja flytta på dig i en annan stad, en annan klubb? Nej, alltså jag hade väl egentligen möjligheten i somras. Mitt kontrakt var utgående och liksom var väl 24 timmar från att vara free agent. Och jag tror att... Du har väl haft några anbud kan jag tänka mig. Jo, men jag tror väl att det starkaste tecknet var väl att jag skrev på 8-9 år för Colorado. Så att det är klart att det kan vara spännande att tänka liksom hur det skulle vara att spela någon annanstans. Men gräset är inte alltid grönare på andra sidan. Så att jag trivs rätt bra där jag är. Och just att vi har en chans att vinna, det är det som är
Det är det spännande. Det där med gräset är grönare på andra sidan, det har Dicken aldrig förstått. Du får lära honom tillfället. Vad garvar du åt, Gabbe? Vi får se nu när han har börjat jobba med Jimmy på Aftonbladet. Vi får se hur han... Kan vi reda ut en sak? Det här med Bajen och så vidare. Åh, herregud. Ska vi verkligen göra det nu? Nej, men alltså, det är en Hammarby-familj. Det kan väl vara tydligt. Ja, låt oss vara tydliga, Fimpen. Ja, men låt oss vara tydliga att det var kanske ett av Sveriges... Han som spelade i Bayern hela grabben. Vilket gäng var det? Det var många därifrån som gick, som hade stormen, va? Ja, precis. Det var jag, Patrik Nemeth, Erik Gustafsson, Fredrik Claesson, Fredrik Weigel. Det är bra. Det är fyra NHL-spelare där. Bra gäng. Jag menar, hur mycket följer du SHL nu, Gabbe? Ska vi heta det? SHL är ju någonting jag är dålig på att följa. Alltså jag hänger ju med sådär i rubriker och liksom sådana saker. Men, och tabellen försöker man ha så, god, liksom så bra koll som möjligt. Men för att återgå till Bayern och Djurgården. Alltså Bayern är ju min första kärlek. Det ska jag inte sticka under stolen med. Det var ju liksom, min pappa spelade i Hammarby. Naturligt sett så blev jag en Bayer och började spela där när jag var liksom, ja, liksom hockeyskolan. Och sen Bayern väl gick i konkurs och jag fick möjligheten att gå till Djurgården och spela J18 ett par år tidigare. Liksom, att få komma upp och spela med några killar som var äldre. Och, det var ju såklart väldigt attraktivt för mig. Och då, men liksom, naturligt sett så... Alltså kärleken föds ju där också. Liksom. Spelade ju alltså, Djurgården... Jag säger ju alltid att Hammarby, det var där liksom... Jag utbildades, men det var i Djurgården som jag tog de största framstegen i mina ögon. Ja, men jag tror så här, det är en sak att vara supporter, en annan sak att vara spelare. Och man präglas ju såklart av ja, dels sin uppväxt, och du kommer från en Bayern-familj, men också som spelare präglas man av sina upplevelser och känslor som man varit med om på isen. Ja, och det ska jag också säga. När jag var hemma under lockouten där 2012-2013, spela med Djurgården. Mm. Alltså, det var ju väldigt... det var helt underbart. Det var sista matchen, tror jag, precis när vi lockouten tar slut och skulle åka tillbaka till Colorado. Och supportrarna där inne på hovet stod och liksom skrek mitt namn och liksom Landeskogs järnkamin. Det var liksom... Då förstår man kärleken de har för sitt lag. Och det är ju någonting som, oavsett om jag är liksom Hammarby först eller Djurgården först eller liksom vad som helst. Det är ju ett minne för mig som jag kommer ha med resten av livet, och det är jag oerhört tacksam över. Proffsigt svar, jag försökte nog rädda han lite där. Men vet du vad, ett ärligt och känslosamt svar tycker jag. Det var skönt också att han säger så här: jag var ju ett par år i Djurgårdens J18, så det var ju, fan, det var ju 12 år när du var upp och konkurrerade ut mig i Djurgårdens A-lag. Det var ingen som skulle ta det in på. Men du, en fråga jag sticker in. Jag vet att Fimpen vill ställa en fråga här, men chatten undrar om man känner ökad press när man har skrivit nytt kontrakt och att man ska leverera mer. Ja, det är klart man gör, och liksom press är ju någonstans rätt få förunnat också att få spela med den pressen. Jag tycker att det är rätt, man vill ju ha det till en viss del också. Sen är det klart att det finns dagar där det liksom känns tyngre och jobbigare och liksom sådär, men och när man inte spelar bra så är det klart att det är press. Så att du måste ju spela bra, men det är ju det jobbet man har valt och det är det bästa jobbet i världen, så att det är klart, men andra sidan så nu har man det, det var nästan jobbigare förra året när man liksom var tvungen att verkligen prestera för att få ett nytt kontrakt, så att säga. Mm. Nu är det liksom, nu är det lagt åt sidan, nu är det bara ut och spela och försöka spela så bra som möjligt. Ja, du ska få ladda upp till matchen, Gabbe. Ja. Fimpen, du hade en fråga. Du är ju suttit här liksom, som nej, på nåla. Ja, det var det jag sa förut. Sen var det kul att han är tillbaka. Han var ju avstängd lite. Så det var ju, nu är han matchhungrig. När börjar matchen? Om 3 timmar? 3:30. Så klockan 1. Mentalt börjar han för några timmar sedan. Är det skjortan som är på? Är det den skjortan liksom som är på inför match? Så. Matchskjortan är på. Vi kör valfritt om man vill ha slips eller inte på borta matcher. Så att jag tar min option på den. Så att jag hoppar slipsen idag. Ja, du hoppar det. Ja. Viktigt tycker jag, bara ett tips där som jag skickar med. Det är att, och har du slipsen, så slarva inte med slipsknuten. Utan kör den ordentligt. Lite spretsatora. Mm. Jag håller med där. Och just slipslängden är viktig också. Det är många som fuskar med den och släpper några centimeter för kort. Den ska ner till bältkanten. Mycket bra! Stort, tycker jag. Stort lycka till i matchen. Stort tack och bra. Ha det bra. Tack.